Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen ut till ett vintersolig trädgård där vi idag ska ta lite vintersticklingar av bärbuskar tänkte jag och föröka upp lite. Så häng på! Så första bärbusken eller kanske trädet är en mullbär som jag tänkte att vi ska ta lite vintersticklingar av. Och varför tar man då vintersticklingar när man kan ta sticklingar på sommaren istället? Det är för att det är mycket enklare att ta på vintern av många växter. Det är inte en massa blad som behöver hållas fuktiga, hög luftfuktighet, utan här är allting i vila och man kan bara sätta ner det i jorden och sen får det sköta sitt och rota sig efterhand. Det vi letar efter när vi väljer vilka grenar vi ska ta är tillväxten från den senaste säsongen. Här ser vi. Det är mycket ljusare. Till och med en förgrening här som den kommer utifrån. Så vi kan ta där. Vi kan ta den här också. Den här kan vi faktiskt se, vi kan se ännu mer tydligt att här ser ni att det är en färgförändring. Så det som är ovanför här är tillväxten från senaste säsongen. Det som är under är från året innan. Så jag tar där precis under. Nästa buske är en fläder, en bråkbladig, gul och grön, som heter Madonna, som jag tänkte ta lite sticklingar av också. Samma sak här, vi vill ha tillväxten från senaste säsongen. Och varför man vill ha det är att det rotar sig lättare än om man tar från gammal ved. Och optimalt är om man kan ha grenar som är ungefär lika tjocka som en penna. Här har vi en buske med svarta vinbär. Vinbär är en sån växt som rotar sig jätteenkelt faktiskt. Här ska man kunna ta en hel stor gren och bara stoppa ner i jorden. Men vi tar lite mindre sticklingar här också. Så tar vi och går in i växthuset och tar hand om de här sticklingarna. Okej, vi är inne i växthuset. Jag delar växthuset på vintern med mina höns. Så det är nog en tupp som kommer gala en hel del medan vi håller på här. Men vi ska blanda ihop materialet som vi ska placera sticklingarna i. Och jag brukar föredra att blanda 50-50 såjord och perlit. Du kan gå ännu högre med perliten om du vill till och med ta 2/3 perlit och 1/3 jord bara. Men jag brukar köra 50-50. Perfekt. Och varför man vill ha i så mycket perlit är att du vill ha ett substrat som är väldigt genomsläppligt. Det värsta du kan ha när du tar vintersticklingar är ett substrat som håller för mycket vatten. Det var ett väldigt litet hål det var där. Vi får ett större hål. Här går inte att hälla ut. Så. Jag föredrar ganska så djupa krukor. Vintersticklingar ska man sticka ganska djupt nämligen. De ska ner 2/3 av längden. Så djupa krukor när man har stora sticklingar. Lite mindre sticklingar kan man köra lite mindre krukor.
Då fyller vi bara på. När vi nu ska klippa till våra sticklingar så ska vi ta och titta var vi har noderna någonstans. Och noderna är där knopparna sitter. Och man ser ofta att det är liksom en liten avgränsning i barken också. Vi klipper under en sån nod. Varför vi gör det är för att vid noden så finns det en ansamling både av näring och av celler som kan bli rötter. Så för att öka chanserna helt enkelt för att det ska bli rötter så klipper vi alldeles under. Och här finns det lite olika skolor om hur man vill klippa. En del föredrar att klippa rakt av. Andra vill klippa snett. Huvudsaken är att man är konsekvent. Jag klipper rakt och sen så kommer jag och skårar barken lite. Toppen på sticklingen sen. Vi vill ha i alla fall 3 stycken noder. Så vi ändar här uppe. Klipper jag av och några, 1/2 centimeter kanske ovanför. Vi vill inte riskera att knopparna förstörs. Och där klipper jag rakt också. Det finns skolor här också där om man ska ha dem utomhus så kan man klippa dem snett för att vattnet inte ska rinna av. Fördelen med att klippa rakt är att du får en mindre såryta så du får mindre avdunstning härifrån. Men det gäller också att hålla koll på vilket som är upp och ner. Och känner man att man inte riktigt har koll på vad som är upp och ner så kan det vara bra att antingen välja att klippa toppen snett eller botten snett. Så att man kan hålla ordning på det. Men om man känner att jag vet vad som är upp och ner. Jag vill inte tänka på det. Men vad jag gör sen är också att jag tar min sekatör och sen så skårar jag. Så att jag får fram lite av det gröna kambiumlagret. För att öka möjligheten att det ska bilda rötter. En färdig stickling. Vi sätter ner den så ut vi kan. Så fortsätter vi att klippa fler sticklingar. Samma sak igen. Nod. Så det kommer bli en bit som kommer bort här. 1, 2, 3 upp. Klipper vi av där med. Skårar jag. Och kör ner den. Jag ser man väldigt tydligt gamla veden här, där det är lite rynkat. Klipper där. Den här är ganska lagom lång så den tänker inte klippa något mer. Visserligen är det en svarta vinbär det här. Den kommer rota sig lätt, men jag gör inte en skårning ändå på den. Och sen kommer vi ihåg att sätta etikett så vi vet vad det är. Jag har skrivit dagens datum och i det här fallet svarta vinbär. Mullbär. Mullbär kan vara lite svårare att få rota sig. Men vi gör ett försök. Och som ni ser så sätter jag sticklingarna längs med kanten på krukan. Och det gör jag för att kanten på krukan är det som kommer värmas upp först.
Den var död faktiskt, så den kan jag inte använda. Dels så värms de upp först, vilket är bra för rötterna för de gillar lite varmt för att det ska bli rotbildning. Men också så är det faktiskt ännu mer luft i kanten. Vilket också gynnar rottillväxten. Så. Ett stycke etikett på den också. Slutligen så har jag varit och hämtat sticklingar av vit vinbär som jag inte har i min egen trädgård, så jag har varit och hämtat en annan trädgård. Så om man inte har möjlighet att ta hand om sina sticklingar med en gång så går det jättebra att linda in dem i fuktigt tidningspapper. Stoppa dem i en plastpåse och sen så lägger dem i kylen, så håller de sig där 1-2 veckor minst. Man kan kolla på dem lite emellanåt. Så de här har legat i kylen. Så kan vi ta hand om dem nu. Så det håller sig tyst över tillfället. Så, etikett på den också. Och fylla upp lite mera. Det är helt fullt i krukorna. Så där tror jag. Nu ska jag vattna på de här lite och sen så kommer de här att få stå i växthuset, tänkte jag. Har man inget växthus så kan man ställa dem på en skyddad plats ute in till en husväg, under en trapp någonstans. Där det inte blir allt för utsatt för väder och vind. Så får de stå här till våren, så får vi se om de rotar sig och börjar skjuta skott eller inte. Så tack så mycket för att ni ville vara med i den här videon, så syns vi i nästa. Hej så länge!